Glada tränare, skötare och kuskare på väg in här i vinnartribunen. Tom-Erik Solberg, tränare i Örgäng, Helene Staräng. Ja, det var populär seger här. Ja, det var det. Och det är moro. Det reser många norrmän hit vart år och det är käckt att ge dig någon god upplevelse. Vad tänkte du när det gick undan där från start 08 första fem? Nej, det var helt perfekt för oss. Jantel Tilly, han är en väldigt god avslutare och vi fick den bästa ryggen vi kunde få i löpet. Så jag följde mig trygg på att vi skulle vara med helt fram att ta 500 meter. Du vek ut i tredje spår i mitten av slutsvängen och då, ja, den nästan smalde till bara. Ja, jag syns att koppla greppet tidigt, men Gerviga Gunnarsen angrep oss hårt sista biten på upplöpet, men han svarte undan på klassessens vis. På det sätt som hästen vinner så är det nästan otroligt att hästen bara har vunnit två segrar i år. Ja, han har haft margin emot sig i många löp och han förtjänte verkligen denna seger. Du skäms inte lite grann som kommer hit till Sverige och vinner på svenska V75? Nej, överhuvudet inte. Vi vant här i fjol med Kabir och Jantel Tilly gick ut väldigt gott löpare i fjol på denna dagen och blev nummer 2, så det var en full förtjänst här jag gör. Ja, om man säger två gånger, då börjar det nästan bli tradition. Ja, då, vi får hoppas vi kan vara med och kämpa lite på dessa dagarna. Det är väldigt goda svenska hästar här borta, men det må vara att komma bort och kunna slå dig. Fattes vidare så gläds vi faktiskt åt när ni får vinna ibland. Stort grattis! Tusen tack!